Dennis Duresson gjorde en riktigt fin start. Han är följd av Marcus Edman och Joakim Multanen på en tredje plats. Men det är Dennis Duresson från Ängelholm som ligger före Marcus Edman. Han går om till en andra plats. Det är en offentlig uppvaktare där i sista klubban. Men nu är det Dennis Duresson och det är Joakim Multanen som går in. Och på en tredje plats med 2-4 på skjuten. Felix Hjelmes också, han från Ängelholm.